Älskling. Yummy, yummy. Vad gör du? Not anything. Men vadå? Våran skohornslimpa? Mm. Är de glada då? Jag tror det. Jag tycker att det är happy. Kan jag sitta närmare här? De smiter ju bara. Han har en liten bit där. Du samlar hit hela fågelsläktet. Yummy, yummy, yummy. Oj, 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 nu kommer Pips. Massa Pips. De tar och sen flyger de iväg.